Snygg tackling, Andreas. Snygg tackling. Behöver du sågen? Ja, har det. Ja, just det, det var den han klagade på när han hittade använt igår. Men är skidan på rätt sida? Ja, alltid nå. Sprutar du? Ja. Spade? Vad säger du, Olof? Spade? Vill du ha en spade? Ja? Vill du ha hjälp då? Bryt över den först. Kolla om du får upp sidan på höger.
gick ju bra. Sökrent. Och du tyckte att du såg bin? Ja, jag hade ju lite, tyckte jag. Sen försvann den. Ska vi ta åt? Pröva då, där du går ut i styret. Då hjälps vi åt på samma ställe.